Jag ska bestämma ekvationen för en linje som går igenom punkten 2, 3 och är parallell med 1,5x minus 6,5. Och då är det så här att parallella linjer, de har identiska lutningar. Så jag skriver så här att parallella linjer har samma lutning. Det betyder att om jag har en linje som är parallell med den här, så måste k-värdet för den här parallella linjen också vara 1,5. Och sen så vet jag att den går igenom den här punkten. Så då skriver jag upp räta linjens ekvation här då. Y är lika med kx plus m. Sätter in 1,5 istället för k här, så får jag att y är lika med 1,5x plus m. Sedan sätter jag in y-värdet 3 och x-värdet 2 för att bestämma vilket m-värde den här räta linjen som är parallell med den här linjen har. Så skriver jag 3 då, som är y-värdet, är lika med 1,5 multiplicerat med 2 plus m. Jag ser här att 3 är lika med 3 plus m. Jag drar bort 3 från båda sidor, så då får jag att 0 är lika med m. Så den här räta linjens ekvation som är parallell med den här linjen ser ut på följande sätt. Y är lika med k-värdet som var 1,5 och så ska jag skriva ett x här. Och m-värdet är 0, så då brukar jag inte skriva ut det. Så det här är då mitt svar. Den okända linjen är då y är lika med 1,5x.